Tjenare! Och vi är med lite mer Mark of Turning, ja. Får vi börja? Nej, vi får inte börja. Hoppas jag inte. You want skip? Yes. In the hand, the hand. Säg att jag inte får bära. Jag kommer skippa om jag får bära med det. Så det är lugnt. Det kommer snart tillbaka. Tjena din! Och du kan säga att jag får starta om. Från början. Så att vi får köra lite tills vi klarar den här episoden någonting så att vi får en checkpoint. Men jag har tagit mig förbi det mesta utan att faktiskt bli upptäckt nu. Fast jag har fortfarande blivit upptäckt. Istället för att säga sin... Försök bara. Nej. Nej då. Inte alls. Ah, du blev rädd va? Jag blev rädd om du dör. Ja. Awakened. Om han är sensei, borde inte han kunna, eller bara en sensei, då borde ju han vara tillräckligt bra för att kunna en utbrökningstaktik eller någonting. Yeah. Uploading game results. Jäklar vad många gubbar det var ändå som jag kunde ha dödat. Jag klarar inte ganska bra. Use the breathing techniques I taught you. They will ease the pain. Let me tell you the story of the Ink and of the champions who came before you. Before the restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret. He led us to a flower whose petals burn with toxin. Put the toxins in your skin, and you will gain great and strange powers. But those powers will drag you into madness. That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself. And the clan swore to protest. Must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian services. He is responsible for the attack on our clan. His tower stands behind ring upon ring of security. You must kill him before he can attack again. Dingen fara, jag fixar det här. Outside. From me too. These buildings are protected by high-tech tripwires. But you can wreck them all with a simple bamboo dart. The main transformer should be nearby. Destroy that, and you'll bring down all the lights. For a time. Watch. The alarms switch off when the guard walks past them. Or when he's dragged past them. Maybe I'm just hearing things. Eller?
Why did the ball socket? Oh. Run there. I must be jumpy tonight. That cat. So. Wait. So, vi ska ta den ner här nere, så att... Jag märkte det för någonting. De märkte inte mig. Märkte du inte precis att allting gick sönder, eller? Det är möjligt. Men ja. Wow. Jag vill inte gå in. Vänta, går det att ta sönder den där? Nej, det är inte. Jag märkte också att det bara går att kasta knivar. Fast det gör ljud så att man kan... Om jag vill distrakta den så brukar jag kasta. Transformers should be close. But be careful. The catwalks are crawling with... Show yourself. Show yourself. Det är inte ens någon som är här. De här. No sign of target over here. Haha, eller är det? Hur råkar jag tycka fel? Han ska dö. Fast det här känns högt. Nej! Skjuta så jag lukade. Jag tror att han inte upptäckte mig längre. Where is he? Lost him. We'll report if I regain contact. Target could be over here. Nej, det kunde inte. Den är bakom dig. What? Jag tror att han hittar mig. Take den. Nu är det bara den där. Hur ska vi... Ah, där. Tunnan nu. Man behöver inte ens om den tunnan är den. Det är lite orsigt. Men där ska vi gå bort igen. Hur din snubbe där för ett väldigt bra jobb, så det behöver inte oroa dig för honom. Eller så behöver du det. Oh shit, han sover nästan. Är de hittar mig inte. De såg kroppen. Nej, du kan inte bara skjuta sådär. Är du galen nu?
Shit, jag tänkte inte på att man var tvungen att gömma kropparna. Varför behöver jag ens gå och snika förbi en sådär? Om det inte finns några gubbar så bara... Jag hörde en alarm. Remember, you're trying to avoid detection. Ja, det är så fan. Oh shit. Ja, det där är en checkpoint, vänta nu. Vad är det här? Noisemaker. If small fire can get the attention of anyone nearby. Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him. Hold lift control. What was that noise? It was nothing. Yeah. Hey, there is something. Oh shit. Oh. Oh, det är bara noise. Ah. Okay. Kan man få... The stealth is unmastered. Whoa. Taylor, a man in black rags was spotted on the ground. Vänd aldrig ryggen mot. You hear that? I'm the ninja. Oh. When? Yeah. Oh, that's cool. Vad är det där? What? Oh. Vad är det? Jag får fortfarande laser här uppe. Oh shit. Oj. Så om man...